tittar just nu på en sändning från Skogås racquethall där U15 SM pågår. Och det är semifinaler i mixed dubbel. Den match som ni ser mest av, den på den banan som är närmast kameran, svenska IKEA Skogås heter den banan. Där spelar Morgan Lidman Skogås tillsammans med Ebba Stridbergsåker mot Jonathan Dreifalt, Västra Frölunda och Elin Svensson Aschim. Och det är Göteborgsparet som har vunnit det första setet. Lite vid sidan om så pågår den andra semifinalen. Och det är mellan Karl Murgård och Moa Sjö från Frölunda respektive Uppsala. Som möter Gustav Karlsson Örebro och Amanda Persson Enånger. Och där är Murgård och Sjö på väg mot en ganska överlägsen seger. Har första setet klart och leder med 16-3 i andra set. Under hela dagen kan man följa sändningarna från Skogås racquethall. Där alltså pågår SM för U15-spelare i badminton. Kameran ligger uppkopplad hela tiden. Och när vi väl sätter igång finalspelet så får ni också en hel del kommentarer härifrån. Gratulera Karl Murgård och Emma Sjö som har tagit sig till final i SM genom att vinna sin semifinal med 21-7, 21-6. Man vill vara ledig någon vecka och då är alltid någon i halv som ringer. Kan du jobba en dag här och en dag där? Så man var liksom inte modigt att säga nej. För tänker man säga nej nu så ringer jag inte nästa gång. Som är lite snål också. Ja, lite så. Men man märker att det inte har varit lika mycket på radio. Då är man kanske inte trea på rankinglistan. Man frågar ju alltid den som är närmast. Inte för att de tycker någon annan är bättre. Det är för att de hjälpas. Det är alltid det där så kallar jag. Thank you.
Jag tror att skola in en ny. Jag tackar nej till Sommarvik där. Mm. Mm. Det är så länge. Och då måste man in en annan vikarie. Ja. Mm. Och då har Anton liksom suttit på de två lediga fast som finns. Men alla friska av de här ordinarie, de är fyra anställda. Mm. Och det är ingen som har semester i januari, februari och mars. Där, liksom. Man brukar få jobba på sommaren eller i december. Jag vet inte. Jag jobbar rätt mycket på rikstrafiken och då hörs man inte så mycket. Nej, går ut i helt man... Nej, men alltså, det går ut, men jag går ju ut i Åring då. Åring, ja, det går ju till Åring. Fan, det är inne och går ut här och jag får börja garva. Det är 400 som man står i här. Här står i en kurd. Ja, ja, och det är fler bilar som har stann. Ja, det är så stann igen så att det kan inte säga kurv. Nej. Det går liksom. Jag vet inte, det är det radio för det. Det är närheten av att man har en jävla kille först. Ja. Det är det jag använder inte riktigt. Då sitter man från 19 på kvällarna till 5 på morgonen. Då sänder man trafik i hela landet. Men man sänder bara i den kanal där det är något. Då sitter man in på den kanalen. Okej. Okay. Eller från minnesvägen då sitter man här och bryter bort den och får band. Ja. Håller på att leta efter de nästa ställe att bo? Det gör det. Det gör det. Det är så svårt att bestämma vad man vill ha. Jag tror att det är en lägenhet. Jag tar allt. Ja, det tror jag. Alltså, hus är ju inte riktigt. Man skulle kanske ha varit lite bra. Ja, det tror jag. Det finns rätt schyssta lägenheter. Hägerström och Långbro och lite sånt. Ja. Vad får de inte man vill betala? Nej, det är det. Ja. Det är för roligt att man blir så snål först när vi bodde på Varsåll, jag och Daiva. Då hade vi ungefär 12-13 000 i månaden 4. Jag kom in och åkte till en. Ja, men alltså, så är det ju. Bor man själv kostar 6 000 om man vill bo bra. Det är inget konstigt. Och då tycker man att jag är råd med, tycker jag. Det tycker hon också att man är råd med. Så bor vi ihop nu och delar på hennes 6 500. Ja. Om man nu tittar, då ska köpa det. Va? Ja, ja. Kolla vad du tar. Det är en månadskostnad på drygt 10. Ja. Nej, fan, vad dyrt det är. Det har vi inte råd med. Åh, oh, vad jobbigt. Det har jag nu. Jag bor inte. Det har man ju liksom. Jag har 10 000 där i huvudet. Ja. Men det är inte så kallt med det, för då är det inte elen. Nej. Det är 15 000. Andra sätt. Jag hörde domaren säga. Det är alltså ett lika i sätt på Ica Skogåsbanan. Efter att Lidman och Strid vunnit det andra sättet. Verkligen. Ja, men alltså, nej, visst. Uppvärmningen kostar ju alltså inte att gå i huvudet. Jag vet inte, också i januari 4-5 månader. Det kostar 5 månader. Det kostar 5 månader. Det kostar 5 månader. Jag har aldrig varit med att räkna på vad man egentligen om man tjänar på bo 2 och sånt där. Nej. Jag tycker att jag skulle kunna betala i 4 månader en hemavgift för att göra skapen. Och han som bor där vill inte ha det heller, men nej, men så verkar det upp. Det är lite jobbigt om man ska skaffa det ut. Sen till slut ser man det. Det är jättemycket man känner när man där ska ta upp egentligen. Och hem till räkningar och fan och allt. Hur jobbar man med det här?
Du tittar just nu på en sändning från Skogås Rackethall där U15 SM i badminton pågår. Det är semifinal i mixdubbel mellan Morgan Lidman Skogås och Emma Strid Bergsåker. Och Jonathan Dreifalt Elin Svensson Frölunda Aschim. Vi är inne i det tredje setet och det är ledning 5-3 för Lidman. Och Strid. 6-3 nu till Lidman och Strid när Strid servar. Servfel dömt av servdomaren. Man får alltså inte ha racketen för högt när man servar i badminton. 5-6 nu reducerat av Bergsåker. Av Aschim och Frölunda ska jag säga. Och 6 lika. Först till 21 vinner setet. Göteborgsparet vann det första setet. Efter att haft greppet igenom i stort sett hela det setet. I andra set mer klar dominans för Skogås och Bergsåker. 7-6 nu till Göteborgsparet efter en längre duell. Ganska korta dueller har varit hittills i det här tredje setet. Kanske är det så att spelarna präglas lite grann av nerver i alla fall. Det står ju en finalplats i SM på spel.
alltså Lidman och Strid som till slut tog sig segrande ur den där duellen och därmed är klara för finalen senare idag, där man kommer att få möta Karl Murgard och Moa Sjö. 16-21, 21-16, 21-17 till paret från Skogås och Bergsåker. Och vi börjar så smått göra klart för nästa semifinalrunda, som då är damsingel.
Du tittar just nu på en webbsändning från Skogås Racquetall där SMU15 pågår. Det är dags för semifinaler för tjejer. På banan närmast kameran, det vill säga den banan som är sponsrad av ICA Skogås, möts Moa Sjö Uppsala och Ebba Strid Bergsåker. På banan som ni ser lite mer till vänster, den banan som är sponsrad av Svenska kyrkan, där spelar Elin Svensson Aschim mot hemmaliraren Sara Louise Wittström ifrån Skogås.